Comment Thomas? Spiste l'or. Comment? Ui, very good, very good. Hall. Det är ju lätt jobb. Nu är det satt. Kom igen. Så att nu, du måste inte landa grepp ut. Ja, ja, ja. Very good. Mr. Whitefinch. No way. Thomas Larsson. Jag visste att ni inte kunde släppa ut det. Nej, han bara sa...